och direkt i början av den här dagen nämnde jag att vi skulle prata lite grann eventuellt om robotar också. Så vilka i panelen här tror att vi styrs mer av robotar i sociala medier än vad vi tror? Det här är en handuppräckningsfråga. Ja. Ja, nästan, de flesta panelen tyckte. Är liksom i tudelad. Ja. Vad skönt att ni inte var helt överens. För AI är ju faktiskt en väldigt stor del av all teknisk lösning idag, speciellt när det kommer till sociala medier. Vi har AI-robotchattappar och jag tänker att alla push-notiser som kommer styrs ju delvis av AI-teknik. Algoritmer och det ena och det andra. Mycket av våra liv styrs nog mer av AI än vad vi tror. Så Joakim, hur kommer den här tekniken utvecklas inom sociala medier i framtiden, tror du? Ja, det finns en hel del trender som man kan spana efter i sociala medier och AI. Men det man ser just nu i varje fall är att vi på Microsoft så bygger vi mer stöd för att inkludera människor. Och exempelvis så finns ungefär 1 miljard människor som har funktionsnedsättning. De kanske ser dåligt eller hör dåligt. Och där använder vi AI för att inkludera människor i olika situationer. Vi har en som heter Seeing AI. Och det skulle man kunna använda inom sociala medier också. Exempelvis så pratar vi mycket om bild och video. Och om det är någon som inte kan se så har vi faktiskt möjlighet att kunna egentligen berätta vad som är på bilden exempelvis. Mm-hmm. Så det tror jag liksom är en trend som skulle vara rolig att se också såklart. Att inkludera mer människor. Mm. Vi har ju någon typ av lagstiftning som är på väg in just när det kommer till den här typen. Och ja, det är ju ganska intressant. Den gäller till stor del av webb och att information behöver finnas tillgängligt för alla typer av handikapp egentligen. Och ja. Den styrs mest för webbsidor, men man vet ju aldrig hur den kommer påverka för när det kommer till sociala medier också. Engla kanske har någon koll där. Nu skickade vi den. Det här blev en spontan fråga här. Ja. Jag är som en lagbok. Nej, men det är precis som ni är inne på, det handlar om tillgänglighet och att man ska ha samma krav precis som man har ute i samhället på nätet. Och vilka kommer den gälla? Kommer den gälla alla typer av organisationer, företag? Eller offentlig sektor? Gud, jag är så dåligt insatt i just det här, den här lagstiftningen, så det får ni... Det är okej, du är ursäktad, vi bollade okay. Den liksom i luften. Vi fortsätter bara i spåret, tänkte Tor. Det är kanske inte jättemånga som har hört talas om just er produkt och vad den gör. Kan du kort beskriva hur ni, vad ni gör för någonting? Hemskt gärna. Har vi med här? Ja, All Ears då, vi är en mediebevakningstjänst som är specialiserade på talade medier och det är vi först i världen med att göra. Vi använder oss av då AI för att konvertera om tal till text och sen göra den sökbar. Och på så vis så kan vi hjälpa organisationer och företag som SI, Systembolaget och Toyota att ha koll på när det pratas om dem i till exempel poddar, radio, TV och YouTube. Så vi analyserar 10 000-tals timmar media varje månad och sen så meddelar vi då våra användare när de blir omnämnda, vilket är ett bra sätt att undvika PR-kriser på till exempel, eller ha koll på vad konkurrenter har för sig där ute i det här nya medielandskapet som utgör en väldigt stor del av hur vi kommunicerar nu för tiden. Och om man vill testa det så kan man gå in på allears.ai och göra en sökning och se vad det säger som ens organisation eller en själv eller vad det nu kan vara. Det är ganska, i dagsläget så har vi sökmotorer som söker upp det mesta med text, så att där blir ju antingen offentligt så fort någonting är skrivet, men man kanske tidigare har trott att just video och ljudspår man hör eller förstår det endast om man råkar hitta till det. Men så är det inte nu för tiden längre. Eller kanske inte framtiden heller. Ja, men precis. Talade medier har ju varit lite av ett svart hål för analys. Och det är någonting som många kommunikatörer kanske har viftat bort lite med. Att ja, det där med tal, det händer där borta och det kan inte jag bry mig om. Medan man har tagit för givet att man ska kunna söka på allting som har skrivits på hela internet sen Alta Vista och Google kom till världen. Mm. Så nu det är dags för ett nytt steg i insiktsinhämtningen och för människor att kunna förstå vad som sägs där ute. AI används ju på många olika sätt. Skulle ni, både Joakim och Tor, kunna ge några smarta förslag eller sätt som företag kan använda AI-teknik just när det kommer till sociala medier? Absolut, jag skulle bara vilja komplettera eller i diskussionen, dialogen som var tidigare just med speech to text som vi pratade om, hur
Några siffror som är intressanta just gällande hur pass bra AI är idag, så gjorde vi en undersökning med hur pass är bra AI jämfört med människan, med mänsklig paritet. Och just för att analysera text eller analysera bild eller översätta språk. Och kan ni gissa här inne hur en siffra mellan 1 till 100, hur pass bra träffsäkerhet har AI och människan idag? En siffra mellan 1 till 100. Börjar vi med människan eller tar vi båda också? Ja, med människan. Ja, människan. Skrik ut, vad tror ni? Hur stor? Ropa ut en siffra där. Eller, vad sa vi? 70, 60, har vi några fler? 200 hade vi här. Ja, 87. Ja, det var väldigt nära, men 97% träffsäkerhet har människan. Och 2016 så lyckas våran AI att vara i paritet med det. Och för att ta ett annat exempel, för att om vi tittar på, det var bildanalys för att känna en objekt, men ska man ta röst då, eller läsförståelse som har med sociala medier att göra, för att inkludera mer folk som har problem med läsförståelse, så kom vi med mänsklig paritet 2018, och då är människan inte vassare ändå, om man säger, men mänsklig paritet var 87,5%. Och så att egentligen AI har sprungit kapp människan på läsförståelse, på bildigenkänning och även på Q&A. Och det här är ju intressant. Vad händer då AI springer ännu snabbare? Då kan vi nyttja AI för att stödja oss för att få bättre läsförståelse, för att undvika bråk och tvister på sociala medier exempelvis, för att det blir missförstånd exempelvis. För att sarkasm, ironi och allt möjligt. Ja, den trenden skulle vara rolig att se också i framtiden. Jag tänker om AI skulle vara bättre på att förstå när någon är sarkastisk än vad vi människor är. Ja, så att man har ett AI-stöd, ja. En egen personlig AI-assistent som kan hjälpa till att vara moderator på sociala medier. Mm. Eller hjälpa till dig som person där ute på sociala medier. Det skulle vara intressant. Men tillbaka till frågan kanske. Ja, det känns som att du kanske svarade på den. Men det som är intressant när du pratade om det här med liksom att moderera sociala medier. Plockar vi bort den mänskliga faktorn så kanske vi blir snällare på nätet. Jag tänker Engla, kan robotar lösa liksom problemet så att vi kan bli snällare på sociala medier? Inte än. Jag tror att det finns en jättebra tanke i att, och det finns en benägenhet nu om man tittar lagstiftningsmässigt på att man vill fixa allt med filter. Och gärna inte mänskliga filter, utan man ska fixa allting genom AI-filter. Och jag tror att det finns en risk där, för att vi är inte riktigt där tekniskt. Jag behöver inte hålla med om det. Men vi är inte riktigt där tekniskt, och dessutom lagstiftningen är så för komplex. I dagsläget krävs det ganska svåra prövningar i domstolen där vi fortfarande inte är helt säkra på vad som faller inom ramen för yttrandefrihet och vad som faller inom ramen för integritetsskyddet. Och att tänka då att vi kan träna ett AI-system för att göra det här i dagsläget tror jag är väldigt, väldigt svårt, för den risken vi kommer se är antingen en överblockering eller en underblockering. Och då måste vi också föra in system för hur vi ska överpröva en överblockering till exempel, eller en underblockering. Mm. Så att det var inte helt lätt att bara liksom plocka bort människor från sociala medier, plocka in robotar och så har vi löst. Eller det beror ju på vilken grund man vill göra. Vill man göra det baserat på juridiken så är det svårare än om man säger det här är mitt hus, det här är mina regler. Jag skapar en AI-teknik som inte förhåller sig till lagarna nödvändigtvis, utan som kanske är mycket strängare. För att i mitt hus här, så på den här sociala medieplattformen så bestämmer jag att det här är vad man får säga och det här är vad man inte får säga. Men många är ju väldigt benägna att låta yttrandefriheten gå ganska långt för att vara en plattform som uppmuntrar till yttrandefrihet. Och det gör att man kanske snarare ligger i gränslandet där, och då är det svårare. Vi såg ju här i Yles presentation att de använde barn, och det fanns ju ganska många regler som de behövde liksom mata på. Vad ska man liksom tänka på? Jag kastar bollen lite så här, lagstiftning men också Nathalie, vad ska man tänka på när man skapar innehåll för och med barn? För barn? Ja, precis. Ja. Ja, men det är en målgrupp som är dels lagligt, nu har du ännu bättre koll på de lagliga bitarna, men som man ju faktiskt inte får rikta marknadsföring mot beroende då på hur gamla de är. Sen så är ju barn verkligen beslutsfattare i många familjer, att även om det är så att man kanske riktar kommunikation mot föräldrarna så är det i slutändan barnen som tar beslut, och det är någonting som många marknadsförare vet om och också nyttjar förstås. Men annars tycker jag bara det generella, såklart att följa det som är lagligt, men också att ha i åtanke att det faktiskt är barn man riktar sig till. Så ofta så riktar man sig ju kanske mot föräldrarna, även om det är så att det är en produkt exempelvis för ett barn, om man ser det ur en marknadsföringsperspektiv.
Jag såg tyvärr inte den dragningen som ni hänvisar till, men det är intressant. Precis. Och vad gäller i Sverige? Får vi använda barn för att sköta våra sociala mediekanaler? Hur menar du att sköta? YLE kan dra lite snabbt. YLE använde ju personer som var under 14 år för att skapa innehåll i deras kanaler. Det var deras nyhetsskapare. Så de anställde dem, fick föräldrarnas godkännande, barnets godkännande och också myndigheters godkännande för att sen använda dem som journalister i princip. Så om det är någon som är sugna här, tänker jag, och börjar starta liksom en nyhetssajt eller sociala medier som helt och hållet där barn skapar innehåll, vad behöver man först göra? Ja, det låter som att de har gått igenom ett bra steg där, att de har hämtat samtycke från föräldrar och så vidare. Allting beror ju på barnets ålder också, hur gamla de är, hur vidare de ska tjäna pengar. Barn till exempel kan inte ingå avtal under en viss ålder och får inte ha ansvar för sina egna pengar under en viss ålder. Så att, det finns absolut anledning att titta på det, men det är inte omöjligt. Jag tänker att vi ställer en massa juridiska frågor till dig nu bara därför. Men du kanske kan också hänvisa vart, om man inte vet vad man får och inte får göra. Du kanske har koll på vilken källa vi kan skicka företag och organisationer till för att veta mer. Finns det någon bra källa man kan läsa på mer om det här? Svea rikes lag. Precis, lagboken. Den lilla boken. Nej, men jag vet inte om det finns någon samlad källa till hur man får använda barn och anställa barn och betala barn. Men, det vore kul. Så om det är någon som vet så får ni gärna. Vet om att någon sån finns. Jag vet inte. Jag har inte sett någon sån. Och på tal om lag så tänker jag att för sådär maj 2018... Och strax innan där så hade många här en ganska gedigen panikkänsla över någonting. Känner ni igen där? Ja. GDPR, fyra bokstäver som bara skapade panik. Ja, total panik blandade ut och man försökte förbereda sig och det ena och andra innan någon praxis fanns om ämnet och liknande. Och det kommer ju en hel del nya grejer, men kanske med lärdom av GDPR-lagen. Att vi kanske inte får samma panik. Vi har ju det här med EU-direktivet kring upphovsrätt på nätet och hur det påverkar alla här inne. Har du någon känsla av det, Engla? Den nya EU-direktivet kring upphovsrätt när man inte får använda giffar och man behöver kanske licens och man kollar på radioklipp, skickar vidare och sånt. Ja, men det finns ju två tydliga läger där, ett för och ett emot. Men det man kan säga som har väckt särskilda debatter är väl delvis det här med att det finns i princip ett inbyggt underförstått krav på en förhandsfiltrering av innehåll. Och att många som är då emot det här förslaget eller kritiska till det här förslaget säger ju att det är för svårt för tekniken i dagsläget. Det här var lite det jag var inne på tidigare, att kunna till exempel särskilja ett upphovsrättsintrång från satir till exempel som faller utanför, och att det här då skulle kunna innebära ändå, vad sa de, en mimdödare, att man inte får använda och vara kreativ och att det skulle stoppa skapandet, medans andra sidan såklart har en poäng i att upphovsrättspersoner ska ha rätt till schyssta villkor och bra och betalt för sina verk och inte få dem snodda. Men så att det finns verkligen två läger här. Och på tal om källkritik och integritetstrång, vi har ju Facebook. Vi pratade lite om Facebook död. Vart liksom ska Facebook liksom ta vägen, Nathalie? Hur ska Facebook fortsätta vara relevant? Ska vi vara kvar där? Vad ska vi göra? Det är verkligen en enorm PR-kris som de har gått igenom ända sedan Cambridge Analytica. Och det ska man ta på allvar och det är helt säkert på att de gör också. Jag personligen tror på dem som företag, men kanske inte, så som jag ser det framåt, så tror jag inte att man kommer prata om Facebook på samma sätt som det här portföljföretaget som man ser på det idag, utan snarare särskilja som WhatsApp är en produkt, Instagram är en produkt, Oculus är ett varumärke och Facebook i sig. Att det blir lite mer diversifierat och inte prata om Facebook bara som en jättestor liksom, svart box av läskigheter och data som man inte vet vad som händer med. Så jag tror på dem långsiktigt, men jag tror att det kommer komma fler produkter och att det kommer plockas ut ur själva Facebook-appen, precis som man gjorde med Messenger och gjorde det till en egen app, så tror jag att det kommer vara utvecklingen framåt. Sen så är PR-krisen väldigt allvarlig och det får vi se, men personligen så tror jag att det absolut finns en framtid. Det här har ju väckt en generell diskussion kring etisk AI och integritet, som har varit väldigt bra att diskussionen kommer på bordet. Och i Sverige så har vi faktiskt ett väldigt bra initiativ där IT- och telekomföretagen har tillsammans tagit fram en
branschkod. Hur bör man bygga AI-lösningar för ett hållbara AI-lösningar för svenskt samhälle? Och då handlar det mycket om det här att inte göra det som Cambridge Analytica gör, såklart. Så att det, och jag tror att det var 7 dagar sedan som vår näringsminister fick det här i handen. Så att det var någonting bra ur det här i varje fall. Att det känns som att världen har vaknat. Jag håller med, och Facebook har ju också haft som devis när de startade att move fast and break things. Det var väldigt mycket som startup-kultur och väldigt mycket Silicon Valley och lite sån skön stämning. Och det känns som att de verkligen har vuxit upp de senaste året. Jag tror att det är alltifrån att ha unga ledare, och det är ingen ursäkt att göra någonting fel, men alltifrån ett ungt ledarskap till unga människor till en kultur som är väldigt så pusha på gränsen hela tiden. Men jag tror att det som har hänt nu, som du säger, det borde inte ha hänt, men det har gjort att många företag har behövt växa upp och ta det på ännu större allvar och investera så mycket pengar i att det inte ska kunna hända igen. Jag tror att där finns en nyckel också, det här med att de har vuxit upp. De måste ju nu föryngra sig också, så att det inte blir det här mamma och pappa forumet som Facebook har blivit, och Instagram förvisso, som har en yngre publik, men att de hela tiden måste återuppfinna sig. Och där har de väl en utmaning, eftersom de är en stor monolit och hittills har förnyat sig väldigt mycket genom att köpa upp innovativa företag. Så jag är inte helt hoppfull om deras långsiktiga existens, men det är onekligen så att de har en fantastisk position där de är idag. Får jag flika in med en fråga? Ja. Menar du då Facebook som Facebook-appen, eller även WhatsApp, Instagram, Oculus och alla under varumärken? Nu menar jag väl framförallt som Facebook-appen. Ja. Det är väl den som har blivit mamma och pappa-forumet. Det är onekligen så att så här, i med nya generationer så kommer nya beteenden, och Facebook startar ju som en liksom källaroperation av Mr. Zuckerberg och när han var ung, men nu är han inte det längre. Nu försöker han bli kompis med Kinas president istället, en annan historia. Men Facebook kan ju vara i vissa fall relevant, och speciellt de här andra underapparna används ju väldigt mycket. Men vi företagare och organisationer kanske behöver ibland lite hjälp att hitta vart man kan finnas och på vilket sätt man kan finnas på ett relevant sätt. Så Joakim och Tor, kan maskinlärning på något sätt hjälpa oss genom omvärldsspaning, eller att man kan få hjälp via undersökningar eller liknande, så att vi vet på vilket sätt vi blir relevanta för våra följare? Ja, initialt så tänkte jag bara prata lite om begreppet maskininlärning och AI. Det är någonting som man flyttar hela tiden fram positionerna om vad som är AI, vad som är maskininlärning och när AI kommer göra X, Y, Z. Och så där har det varit hela tiden sedan 70-talet. Först var ju liksom, det var inte, kanske inte räkneramen var möjligen inte AI, men miniräknaren var AI, och schackdatorn var definitivt AI också. Men sen så vande man sig vid det där. Nej, men det där är bara en schackdator, eller det där är bara en miniräknare. Sen så begär man mer och mer att utav vad som ska vara AI. Så kraven vi ställer i den här frågeställningen är ju väldigt stora. Så här, hur kan datorerna tänka åt oss? Och det som det är bra på, onekligen det som vi använder oss av i All Ears, är ju den här möjligheten att se trender och hitta innehåll i enormt stora mängder data. Och hjälpa människor att få insikter. Och det här är någonting som jag känner väldigt personligt starkt för, att hjälpa människor att få bättre underlag. För att det kanske är lite pompöst att påstå att man ska upplysa hela världens befolkning. Men om människor kan få bättre beslutsunderlag med hjälp av att de har analyserat den data de har tillgänglig bättre, så är jag väldigt glad. Och det känns ju som en riktning som många är på väg åt. Absolut, jag håller med. Och några exempel på när man kan nyttja AI i kontexten sociala medier är att exempelvis så kan man ta in, det finns ungefär 2,3 miljarder sociala mediekonton i världen. Och skulle man lyssna på dem med stora öron, som jag har ett företag, så kan jag ta temperaturen där ute. Vad är det som verkligen händer? Vad tycker de om mitt märke, mitt varumärke? Så det är en insikt där man kan använda det här som input till en machine learning-modell. Man kan träna en AI-modell utifrån sociala medier från en modell. Sen kanske man har egen försäljningsdata. Och då kan man bygga en machine learning-modell som förutsäger försäljning, som också tar hänsyn till världsnyheter som händer, trender som händer, natur, och så att man får fler datakällor för att träna sin maskin. Men det är ett exempel som input till en machine learning-modell, eftersom det är så oerhört stor mängd data. Ett annat sätt att använda AI i sociala medier, det kan ju vara chattbottar.
Vi har kunder som bygger chattbottar där man kan använda det för kundtjänst. Eller om ni flyger med SAS så har de en chattbot som heter Turi. Där ni kan prata med den och få information om hur lång gate-tiden är. Eller om det finns wifi på flygplanet. Det finns också företag som har supportkanaler via Messenger exempelvis. Att de bygger en chatbot med Microsoft, med vårat chatbot-framework. Och sen lägger de den i Messenger. För den plattformen finns redan där. Användarna har redan tillgång till den så att det är en bra plattform. Så att de trenderna ser vi inom sociala medier och av hur man kan träna maskinerna och modeller. Och i den här botten så kan den lära sig att svara på frågor, Q&A exempelvis, med hjälp av AI och machine learning. Mm. Och på tal om liksom trender, vi börjar som vi egentligen inleder den här, det här spåret med. Det är att prata att vi blir mer och mer intressestyrda i våra sociala kanaler. Vi vill gärna liksom bunkra ihop oss i liksom stängda grupper och Messenger och liknande. Hur påverkar det här liksom de som sitter här inne att vi blir mer intressestyrda, Nathalie? Det håller jag helt med om, verkligen, att det blir ännu mer privat och man vill prata om särskilda frågor i specifika forum. Mark Zuckerberg säger ju exempelvis att the future is private, så det är väldigt mycket rör sig åt det hållet. Allt ifrån Facebookgrupper till att Messenger är den mest använda funktionen på Facebook, till Instagram Stories som ju är öppet, men när man kommenterar så går det ju direkt till inkorgen då. Jag tror att det framförallt ställer väldigt mycket högre krav på oss som innehållsskapare och kommunikatörer. Att det går inte, precis som att det inte går att ta en reklamfilm för tv och kasta ut den på sociala medier, så måste man också ha lite mer fingertoppkänsla när man skapar innehåll, när man skriver innehåll och anpassa innehållet för specifika kanaler. Så det tror jag verkligen gör att man behöver uppa sitt game ännu mer. Mm. Jag håller med, och för att addera till det, om man har olika privata grupper så skulle man kunna nyttja AI machine learning precis som Netflix nyttjar det. Netflix kan rekommendera olika serier för dig baserat på machine learning för vad du tycker om. Och likaså vill man kanske vara aware, medveten om vilka privata grupper det finns och kanske få rekommendationer. Du kanske är intresserad av den här gruppen eftersom du har de här intressena. Lite så tänker jag att det kanske kan se ut i framtiden också om det går mot den trenden. Det låter helt fantastiskt. Jag tycker det ibland finns så många grupper som man vet inte riktigt vilken, och man hittar inte alla heller om man inte söker efter dem. YouTube tänker jag att vi vänder oss till nu. Nästan alla 12-25-åringar kollar ju på YouTube. Som vi gick igenom tidigare, generation Z, de googlar inte, de YouTubar så fort man vill veta hur saker och ting görs eller vill få info om någonting. Och något annat som också ökar är ju poddar. Och båda de här är ju ljudkopplade tjänster. Så Tor, hur ser utvecklingen ut för den här typen av ljudmedier framöver? Ja, poddar är ju superspännande. Det har hänt så fantastiskt mycket de senaste åren. I USA, som ju är ledande i det här fältet, så har antalet månatliga poddlyssnare vuxit från 30 till 90 miljoner varje månad på ett par år bara. Och i Sverige så är vi nu uppe i 1,8 miljoner svenskar som lyssnar på poddar varje vecka. Så det har gått till att bli verkligen ett folknöje. Det har gått från en nischad nördsysselsättning till något som är angeläget för alla. Och det är ju superkul. Och då ska man också tänka på, om man jämför den här typen av lyssnar- och tittarsiffror mot de lyssnar- och tittarsiffror som vi är vana vid från linjära medier, så är det väldigt mycket passiv konsumtion, medan just poddar och YouTube är någon som verkligen väljer att titta på det innehållet de ser. Och det här är ju jättekul tycker jag, för att alla kan då förkovra sig i sånt som är intressant för deras specialintressen och göra att människor kan bli berikade i information på ett helt nytt sätt. På ett sätt som passar väldigt många människor, för att tal och att lyssna på grejer är ju väldigt naturligt för människor. Det här med text och liksom det skrivna ordet är ju bara ett protokoll för att komma dit, och det har ju liksom varit någonting som stått emellan människor fram till nu när tal blir så otroligt viktigt och lättillgängligt på internet. Mm. Snyggt. Vilka sociala medier tror ni vi kommer se framöver? Du pratar med alltså talet, vi pratar mycket video. Alltså, vad tror ni? Öppet för alla. Öppet för alla och känna in. Jag tycker det ska vara intressant att se. Det har gått mot egentligen stillbild till video. Jag tänker, om man går på bio, vad händer här next? Men först hade man stillbildsbio, sen hade man video, sen kom 3D. Och vi har ju faktiskt VR och AR också. Så kanske i framtiden, om man tänker 20-30 år, inte så långt kanske, kanske 5-10 år. Men tänk om jag skulle få kunna stå i samma rum som min favoritinfluencer
och kunna interagera i realtid istället för att vänta på nästa klipp. För just nu är det lite grann som Kalankas pocket. Man tittar på sin influencer och så får man vänta. Den får massa feedback och så tänker den att ja, men nu kan jag göra nästa avsnitt beroende på vad de tyckte. Men skulle man interaktivt stå i samma rum med en VR-AR-figur, det skulle vara intressant att se. Jag tänker på Horizon då. Facebook Horizon som släpper en beta-version av det nästa år. Det kanske är den som jag skulle gissa på då. Ja, exakt. Vad tror ni om den typen av sociala medier? Nathalie kanske har något att tillägga. Ja, först bara ett litet instick gällande ljud som jag också verkligen höll med det ni var inne på. Och jag måste också säga att jag tror också att en av anledningarna till att ljudmedier är så mycket på uppgång är på grund av skärmtröttheten. För även om vi kollar så mycket på video och scrollar och sådär så behöver man ibland också ta en liten paus från att scrolla i genomsnitt av 90 meter nyhetsflöde varje dag. Så jag tror att det också verkligen driver på det. Och gällande vad jag tror framåt. Framförallt skulle jag säga att min största spaning är det här att det blir väldigt nedbrutet. Det som du kallade pappamedier. Att det kanske blir mer att man har en yngre målgrupp, så är det ju redan. Men ännu mer diversifierat. Så det tror jag verkligen är den stora förändringen som kommer bli framåt. Att det blir ännu mer uppdelat egentligen. Mm. Precis, och det är väl ett led då i att det här blir de här kanalerna som har kommit utifrån. Men poddar var ett forum för folk som var nördar inom humor och teknik och sport. Nu är alla där och YouTube som alltid har innehållit en väldigt mycket olika typer av innehåll, men när man pratar om en YouTube-influencer idag, då är det nog väldigt många här som kopplar till en Bianca Ingrosso-karaktär. Och där tror och hoppas jag också att det kommer att diversifieras väldigt mycket de kommande åren, att det kommer finnas mycket bredare skara av inflytelserika personer som kanske inte nödvändigtvis heter influencers, som har värde och intressanta tankar att tillföra på alla olika fält. Jag ser till exempel själv fram emot när det kommer någon bra YouTube-kanal som handlar om geopolitik, för det finns inte. Det är ju helt galet. Alltså, det finns så mycket olika intressefält som bara väntar på att täckas upp av en massa duktiga personer som sprider sina tankar och ord. Rent juridiskt så tror jag att vi kommer se en ökad reglering. Just nu så är vi fortfarande lite i juridisk chock. Vi springer ju efter utvecklingen, juristerna, och försöker hinna med. Men jag tror att vi kommer se en ökad reglering. Inte nödvändigtvis lagstiftning. Det finns också möjligheter att ha liksom etiska riktlinjer, lite som pressetiken för journalister. Man kan också se på egna självvalda koder som man väljer att följa och så vidare. Men vi kommer se ett tydliggörande av sociala medieplattformarnas och företagens roll rent juridiskt. Vi ser det hela tiden nu med lagstiftningen. Det pushas och pushas. Vi har spridande terroristpropaganda, håller på att regleras. Vi har hate speech, copyrightfrågor och så vidare och så vidare. Så här ser vi en klar utveckling åt det hållet. Sen tyckte jag det var intressant det här med att man vill få de här direktriktade grupperna till sig och att det är så bra och så spännande. Absolut, det är super, super bra. Men det är ju exakt det här som GDPR är inne på också. Att för att den ska kunna lära sig så mycket som möjligt om dig och göra en så korrekt bedömning av dig som möjligt, så måste den samla in jättemycket data om dig. Och den datan måste du släppa ifrån dig. Och det är ju det de här nya regelverken börjar också reglera. Att på ett ansvarsfullt sätt hantera enskilda personers data. För att de här superspecifika slutsatserna man gör om dig, till exempel gällande att skicka hem blöjor innan du knappt själv vet att du ska vara och att man ska och så vidare. Det är ju baserat på information som man har sparat om dig och profilering. Ja, bara för att lägga till det är ju superviktig poäng det här med GDPR. Och på Microsoft så har vi tagit det här på största allvar, så våra tjänster är ju GDPR-säkra på det sättet också. Men tillsammans med den här branschkoden, det låter som att det är någonting som vi tillsammans i hela Sverige och i andra länder också håller på att bygga upp. För att kunna bygga säkra AI-lösningar som tar hänsyn till kundernas data. Den ska ju raderas om den inte används och så vidare. Och kunden ska alltid ha rätt att ta bort den om det inte finns, helt klart. Vi har ju stängda grupper också. Jag tänker att de blir ju svåra kanske att komma åt och se om man följer alla lagar, riktlinjer eller den typen av
klädkod nästan blir det för hur man ska bete sig i sociala medier. Jag skulle rekommendera om man bygger en sån här en sociala medier med stängda grupper så bör man ju bygga dem enligt en branschkod eller med teknologi som redan stöder GDPR och så vidare. Tänker, idag kan vi ju inte alltid styra eftersom vi lånar ju plattformar som byggs av någon annan som till exempel Facebook eller liknande. Och vi ser ju trenderna att fler och fler människor väljer att använda sig av WhatsApp för att skicka meddelanden, Instagram, direktmeddelanden, vi har Facebook-chatten och så också. Och de kan ju komma kontrolleras. Och följer inte de GDPR, då ligger de riset till. Då blir det grava böter, de företagen. Så att, tror jag. Så att det är tror jag. Säkert, kolla det osäkert på England. Men här har vi inte bara GDPR att följa, utan vi såg ju ganska nyligen en dom som meddelades mot administratören för Stå upp för Sverige. Och där man valde att döma för ansvar för andras publicerade kommentarer i en grupp som man själv var moderator och administratör för. Så att vi ser ju också, och det tror jag är en superviktig spaning också, att fler och fler blir ansvariga, fler är publicister, fler befinner sig nu i gränslandet mellan, för tidigare var vilka som var kommersiella aktörer och privatpersoner mycket, mycket tydligare. Det gick att säga väldigt säkert, ja men du lägger upp bilder på spaghetti och köttfärssås och dina barn och katter och du jobbar, du skriver för ditt företag under ditt företags namn. Så ser det inte ut längre. En person som bara lägger upp katter eller carbonara kan vara superkommersiell, men under sitt eget namn. Så att här kommer vi också, här ser man också, Kissidomen är ett jättebra exempel på det när man pratar om influencers ansvar för sina egna kanaler och så vidare. Så att här ser vi också ett tydliggörande av den enskildes ansvar på de här plattformarna. Ytterligare ett exempel på det, GDPR. Nu har vi fått flera domar på att man är gemensamt ansvarig tillsammans, eller framförallt en uppmärksamma domen, en som ligger i gränslandet, men man är gemensamt personligt ansvarig med Facebook när man har en sida på Facebook till exempel, så att ansvaret delas och sprids ut på flera. Och när vi ändå är inne på det här med stängda grupper och avskilda, ja, hur omvärldsbevakar man det här, tänker jag? Ja, men dels så tänker jag också på det här med så här, varför tillkom GDPR? Då var väl det snarare för att man ville liksom flytta fram positionerna inom Europa mot amerikanska techföretag. Och det ser man också på de domar som har dykt upp, att det är ju då Google som har åkt på den största, nästan enda böterna för att de har begått olika fel. Samma sak med den här copyright-lagstiftningen, det är för att man vill markera mot USA. Och samtidigt så ser vi nu med TikTok den här stora oron som har dykt upp, första liksom globalt gångbara kinesiska sociala medieplattformen. Och det orsakar väldigt stor oro i väst för att man vet inte vad de gör med den här informationen. Och den där typen av liksom regionalisering av internet med olika typer av murar uppdelat efter olika digitala supermakter tror jag bara vi har sett början på. Och den typen av liksom avskärmade internet som till exempel finns i Kina som har börjat dyka upp i Ryssland och Iran och så vidare. Men även i länder som kanske vi betraktar som fria, att det kan komma att bli allt värre på den fronten. Ja, jag håller med. Och rent tekniskt, hur kan man komma in i de här stängda kanalerna? Hur kan man övervaka det här? Rent tekniskt så gör vi det redan idag med machine learning, att vi kan övervaka exempelvis om jag går in på Facebook eller Instagram. Instagram så söker man på för mycket saker som är deprimerande, då får man faktiskt en varning. Hej, du verkar deprimerad. Här finns en länk om du vill söka hjälp. Och det tecken på att man kanske använder och söker och klassificerar på ett mönster som en människa har. Och det är för att hjälpa människor. Men likaså kan man ju använda samma klassificering för att man inte ska få skriva om vad som helst. Och då kan flagga upp för saker och ting. Som en spindel som ligger där och försöker hitta åt som är oberoende och som kan hålla koll på det här. Det är ett sätt rent tekniskt att nyttja maskinerna för det också, för att övervaka. Mm. Jag tänker att vi kanske ska avsluta en lite mer så här positiv så här, sociala medier, att framtiden, att Oliva, säger du. Vad är liksom de positiva delarna som vi kommer se framöver på sociala medier? Men det är ju att många sociala mediekanaler har ju gått från att prata om funktioner till att prata mycket communities och hur man koppla samman världen och människor hittar varandra, och det är ju verkligen positivt. Så jag tror allt ifrån att
människor bygger relationer, till att man lär sig saker, och hela den biten får man inte glömma bort, även om det är lätt att bärsa sociala medier. Och nu kanske det är lite som preaching for the choir att så här inne och säga att sociala medier är bra kanaler. Men det är klart att det finns en skärmtrötthet och det finns mycket negativt också. Men överlag så är det också väldigt mycket positiva saker, och det får man ju inte glömma bort. Hörni, vår tid är slut. Det var den lättaste panelen jag någonsin haft. Vi gav 2 mickar till 4 personer och så pratade de med varann. Det var jättehärligt att höra hur 4 helt olika vinklar ändå hörde samman. Stort tack hörni, och en stor applåd. Tack. Och ni finns kanske kvar här efteråt om man har någon fråga. En tack, Ova. Varsågoda. Tusen tack.